Lena Wollner, kulturbokare på Malmöfestivalen, har precis presenterat hela kulturprogrammet för Malmöfestivalen 2014 och det hittar ni på sydsvenskan.se. Men Lena, om jag får be dig välja ut tre saker som du ser fram emot speciellt i år, vad skulle det kunna vara? Naturligtvis så är det ju då världspremiären av Full Patte, Bianca och Tiffany Kronlöfs humorshow som de kör på SVT Flow just nu. Den ska då alltså för första gången sättas på en scen och det väljer de att göra hos oss på Malmöfestivalen. Det känns ju väldigt, väldigt roligt. Sen vill jag också nämna Mikael Dahlén som ju är professor på Handelshögskolan. Och som är en av de 10 bästa inom sitt ekonomiska gebit i världen faktiskt. Och väldigt, väldigt populär talare. Han har ju blivit vald till Sveriges bästa talare många gånger. Men nu kommer han till oss som skönlitterär författare. För han har precis släppt sin första bok som heter Livet på Mars. Det ska bli väldigt skojigt också. Och sen tänker jag också på en akt som vi fick tips av en besökare förra året. Ett gäng från Australien, en herrkör som heter The Spooky Men, som då sjunger covers på olika kända låtar på ett väldigt spektakulärt och humoristiskt sätt som man inte riktigt har sett förut, kan jag verkligen tipsa om. Det är som ett sånt guldläge. Först så här, vill ni skapa en humorscen i er båt? Ja. Vill ni också boka alla akterna? Ja, såklart. Det känns jättelyxigt och skithäftigt, men också ansvarsfullt för att festivalen ska vara för alla. Så att jag kan inte bara boka sådana som är mina personliga favoriter, utan också som man kan tänka mig att andra också kan gilla. Det vi har i år som inte har haft tidigare, det är att vi har fler större artister på stora scenen på Stortorget än vad vi har haft innan. Och några av dem har vi redan avslöjat och de andra kommer vi avslöja i slutet på juli. Och sen så har vi, eftersom att det var så oerhört mycket folk förra året, också lagt till ett par scener till så att vi ska kunna möta den efterfrågan som var. Och då har vi dels en scen som är Blåbåten där vi sitter idag. Sen kommer vi att vara på en stor gammal cykelbrygga som ligger i kanalen som vi kommer att lägga konstgräs på hela den. Och sen kommer vi bygga en scen där. Och sen har vi en ny dansbana där vi framförallt kommer att jobba med föreningar som kommer att presentera allt ifrån zumba till tango till vals och salsa, samba,